Vilken typ av blender du väljer beror på din användning. En blender kan användas för mycket mer än att bara göra smoothies. Eftersom de flesta blenders fungerar bäst när man arbetar med mycket vätska är de flesta traditionella blenders väl lämpade för att till exempel göra puréer, lätta smoothies och pannkakssmet. En blender som denna, med måttlig motoreffekt och hastighet, täcker därför de flesta behov från smoothies till enklare tillberedning av mat. Ska du mixa tyngre ingredienser som mycket frysta bär, isbitar eller andra hårda ingredienser rekommenderar vi en kraftfullare blender. Det fungerar också bättre på blandningar med mindre vätska. Wilfas Power Fuel Blender är tillräckligt kraftfull för att krossa både isbitar, frysta bär och till och med fröna i bären samt fungerar bra till gröna smoothies. Samtidigt som den med hjälp av friktionsvärme kan värma upp innehållet till 90 grader. Den är perfekt när du ska göra varm choklad, soppor eller liknande. Om du reser mycket eller vill ta med dig smoothien till träning, jobb och så vidare kan en sportblender passa bra. Med denna blender kan du mixa direkt i den medföljande to-go-flaskan snabbt och enkelt. Har du fler funderingar kring våra blenders? Läs mer på wilfa.se/blender.